Hej, hej, Välkomna till den näst sista videon. För 2021, nu närmar vi oss det nya året 2022. Jag vill bara säga... Gott, gott nytt år på er! Och nu är vi på den näst sista videon. Jag är lite nyårsaktig nu. Jag har den här skjortan jag har sett många gånger. Och så har jag min nyårshatt. För nästa video då ska jag och Jakob önska Gott Nytt År. Och den har vi redan gjort. Och så här blir det sista jag spelar in för detta året. För den Gott Nord-videon som, som kommer här nästa har jag redan spelat in. Ja. Och jag ska bara fråga, har ni något nyårslöfte? Nyårslöfte för 2022? Jag har det, med att inte handla för mycket Nocco. För eftersom jag ska ha mycket spara lite pengar nu när jag ska flytta hemifrån. Och köpa lite inredning och sånt. Ja, Har ni något nyårslöfte? Då får ni gärna lämna kommentar. Ja, förra året så misslyckas med mitt nyårslöfte. Ja, men jag kommer inte tala om vilken månad jag förlorat mitt nyårslöfte. Nej. Ja, har ni något nyårslöfte, så ställ det i kommentarsfältet. Ja. Så hörs vi i nästa video. Vi ses i sista videon nästa gång, ja! woo Så säger jag, gott nytt år-premiär, gott nytt år-premiär. Vi säger gilla och kommentera, prenumerera, sätt på ringklockan och dela, så missar ni alldeles Vi ses i sista videon nästa gång. Gott nytt år! då.